I en internationell väderprognos på tv visades temperaturen dels i grader Celsius, dels i grader Fahrenheit. Och Jag ska ange ett linjärt samband mellan grader i Fahrenheit och grader i Celsius. Och då tänker jag mig följande sådär. Att jag tänker mig ett koordinatsystem där jag har x-värden här och y-värden där. Här har jag temperaturer TEMP i Fahrenheit. Och här nere har jag temp i Celsius. Då kommer jag att få för varje Celsiusvärde här kommer jag att få ett Fahrenheitvärde. Och så kan jag hitta då ett linjärt samband för det här. Så jag vet att när temperaturen i Celsius är 20 grader så är temperaturen i Fahrenheit 68. Då har jag en punkt där. Och när temperaturen i Celsius är 30 grader så är temperaturen i Fahrenheit här uppe någonstans vid 86 då. Och så sen så får jag något linjärt samband på det där sättet. Så jag tittar lutningen på den här linjen då mellan de här två punkterna. Så jag tar k lika med förändring y genom förändring i x. Det vill säga y2 minus y1. X2 minus X1. Och vad blir det här då? Ja, om vi låter det här vara våra punkt 2 och det där vara punkten 1 så får jag 86 minus 68 och 30 minus 20. Där. Och Det här då blir ju detsamma som 18 delat med 10 lika med 1,8. Så lutningen är 1,8 här så jag har mitt y lika med kx plus m och k värdet är 1,8. Så skriver jag så här då 1,8x plus m. Och så tar jag en punkt. Jag kan ta den här som har lite lägre siffror och så sätter jag in det som y och x för att räkna ut vad m är. Så då vet jag att 68 är lika med 1,8 multiplicerat med 20 adderat med m på det där sättet. Och om jag räknar ut det här så får jag att m blir då detsamma som 68 minus 1,8 gånger 20 som är lika med 32. Så det här linjära sambandet blir då y lika med lutningen som är 1,8x plus 32. Så där har vi svaret i A. Ska jag skriva här svar. Så Det här är min A-uppgift. Och B-uppgiften, vilken temperatur i grader Celsius motsvaras av 10 grader Fahrenheit. Så då har jag mitt samband som jag har tagit fram. Temperaturen i Fahrenheit är lika med 1,8 gånger temperaturen i Celsius plus 32. Sådär. Så då hade vi alltså y lika med 10. Så var frågan? Vad är temperaturen i Celsius, alltså x? Så sätter jag 10 är lika med 1,8x plus 32 på det där sättet. Jag tar minus 32 på båda sidor så får jag minus 22 är lika med 1,8x och så får jag att x är lika med minus 12,2 grader Celsius. Så svar minus 12,2 grader Celsius.